Hej! Metallic Spray, mycket mycket trevlig produkt att arbeta med. Det finns olika tekniker att använda sig för. Denna flaska behövs inte värmas. Sprutar man denna Metallic Spray på en tempererad yta så kommer den nästan alltid kladda av sig. Det finns en teknik hur man kan få det här att sätta sig bättre. Vi tar en pralinform. Vi tar vår spray. Vi låter det sätta sig i några sekunder. Vi tar vår tempererade choklad. Så. Och så låter vi chokladen stela. Som ni ser nu så har vi två olika resultat. Den har vi sprutat på metallic sprayen efter vi har gjutit chokladen. Den kladdar. Den andra sprayar vi i formen och göt sen chokladen. Den kladdar inte.